jag vill påminna er att rösta på det band ni tycker är bäst. Och det gör ni genom att ni skickar ett sms till 71050. Ni skriver live och bandens eller artistens nummer. Numren hittar ni på hemsidan eller här i lokalen. Nu ska vi få äran att lyssna på lite metal. Och bandet som spelar heter Square Triangles. En stor applåd för dem! Live 16.
Jag tycker vi fortsätter med andra låten och tyvärr den sista. Men jag hoppas att vi snart kommer tillbaka till Växjö igen. Nästa låt heter Execution! And dies. They will take.